Tjena och välkomna till ett specialavsnitt av Tillbaka till Nästina. Och anledningen till att vi har lagt in ett litet specialavsnitt här idag är att vi har köpt in lite ny hårdvara att spela spel på. Vi har nämligen köpt en sån här. En Retron 5. Och det finns säkert tittare ute som tycker att nej, men sån där skit ska man väl inte spela på, man ska spela på originalet. Och till viss del håller jag med er. Men anledningen till att vi har gjort detta är att jag tycker fortfarande inte att bildkvaliteten på vårt gameplay blir tillräckligt bra. Och det den här gör är att den skalar upp bilden till i alla fall 720p. Ni kan få se lite exempel på jämfört med hur det såg ut förut. Jo, här ser vi då den inspelningen som vi fick innan när vi spelade in direkt från NES. Ni ser att det är en ganska liten bild jämfört med 1080p som är det formatet vi sänder. Så det som vi får in nu då med Retron 5 ser då istället ut så här. Och det är ju en väsentlig skillnad skulle jag säga. Det som både jag och William reagerade på när vi såg detta först i just Radius var att det är ju faktiskt stjärnorna i bakgrunden är ju faktiskt i färg. Det syntes ju inte ens förut. Så att vi kan gå tillbaka igen och titta på förra inspelningen. Där ser man att det är lite stjärnor i bakgrunden men de ser vita ut. Som ni ser så är det ju fortfarande inte, det är ju inte 1080p då som är det formatet vi kör i. Så jag får ju ändå skala upp bilden för att få fullscreen. Det gjorde vi ju förut också. Och då fick vi den här kvaliteten. Det är väl helt liksom dugligt. Men numera då så kommer vi upp i denna kvaliteten. Så det ser mycket bättre ut nu. Jag tänkte även visa lite kort skillnaden från Super Mario Bros. 3. Där har vi kört en liten split screen på bilden här så att ni ser båda samtidigt. Till vänster har ni då Retron 5. Jag tror att ni ser det. men ni ser både klar skillnad i färg och framförallt stor skillnad i bildkvaliteten. Så jag hoppas att ni tycker att detta var ett bra initiativ av oss för att öka kvaliteten ytterligare. Så här ser då själva maskinen ut. Och så här stoppar man in. Nej, där stoppar man in NES-spelen. Så att vi kommer fortfarande spela på kassetterna såklart. Vi kommer inte köra några ROMs eller någonting på den här utan vi köper in spelen som vanligt och spelar. Med den här konsolen får man ju även med en handkontroll. Den här handkontrollen, jag har inte ens provat den för jag känner liksom hur prova. För det första så funkar det inte riktigt att spela NES-spel med en sån här. Den är inte skön. Nej, möjligen när man kastar slägga i track and field att den skulle vara bra till det. Det är nog det enda den är bra till. Förutom den så tycker jag den känns plastig och jag tycker inte kvaliteten känns bra, så att vi kommer ju naturligtvis att fortsätta spela spelen med originalhandkontrollen från NES. För den kan man ju plugga in här i sidan. Där, rättare sagt. Så den kör vi på, såklart. Så den där handkontrollen tycker jag nog att vi kastar åt helvete. Oj då. Så i alla fall. Från och med nu kommer vi spela spelen på den här och det är för att ni ska få en bättre upplevelse. Mycket bättre bild kommer det bli i fortsättningen. Och vi kommer börja med en gång faktiskt. För nu är det dags för oss att spela in avsnitt 7. Vi ses! Hej då! Hej då!